Og så vil det så nu at det får hente. Paul Johansson av Coil 2. Tutsje som gjør det inn. Han kan ikke tenke der. Arvid Mendo med å gjøre seg klare. Daniel Delgadillo i Mexico i Coil 8. Han vant ikke noe den i Belgia av Coil 8. Altså innvare Coil 0. Her Lobedor av Laman. Coil 2, Paul Johansson. Coil 3, Lin Chang i Kina. Coil 4, Ryan Cochrane i Kanada. Goyl 5, Osama Meluli i Tunisia, Goyl 6, Marco Rivera i Spania, Goyl 6, Mask Lesner i Danmark, Goyl 8, Igor Snipko i Ukraina og Goyl 9, Mohamed Farouk i Egyptalandet. Her også mennene av Goyl 4 og Goyl 5, Ryan Cochrane og Osama Meluli, som bæger hava tilmeldingar tøyer under 20 minutter og 30 sekund. Og til hæsa bar som Paul skal opp med motor. Han jo finnes en gåa byrjan. Han ligger høyt under hjalten. Han fremst. Han faktisk framme her. Han hever månen i vår til Lin Chang. Og Cochrane er dragnar en løyde sin dår med Lully heldet her. Nå venter han først. Utenmåter 100 meter nå. Paul Johansson verer han først i 100 meter nå. Han venter vinner splitt i 5 av frus, 1 av frus til Paul Johansson. Og 5 etter han først og 100 meter nå. Råkår han splitt i 5, 1 av frus. Og nummer 8. Han fremmer byrjan til Paul. Ja, hvis ikke han svim for kjøtt, altså vi dividerer av kjøttet vid 8 og så til at hvis han skal klare under 20 trus, så er det 8 trus, 5 trus, og han svimmer 5 trus, så kan man vinne til han vinner sin start nå, men det gjør det for kjøtt, det er det første. Og Paul er så her ivrig av Goyl 2, han er framvis fremst, og nå kommer han med åt andra metron, vi får ha tog at vente åt andra metron nu. Paul Johansson er lykka vi, men Meluli hever tidkjent, for det var 1.25.06, Meluli 1.25.24, og Paul Johansson har en plass. Nu tar Fimja ivrig med åt 200 metron nu, det är pura jant, men det tidkjent som om att, Osama Meluli hever månen, han hever hotla tjotas, jag lydde sig fram om, men tar det röjda tatt, Lin Chang rutina, det är pura jant röjsen i Paul Johansson tar sig om Cochrane ur Kanada tar sig om han utav kommer in mot 200 meter nu. Vi står inte spritt för några 200 meter nu. Nummer 8 är Meluli, nummer 2 Lin Chang, nummer 3 Paul Johansson, Ryan Cochrane nummer 4, Atlet, Ayn 4 av Rush, det är pura jantemutter, nu tar färdig mot Ryan 5 av Rush, det är utomöter att andra meter ska vi se, 200 meter ska vi se. Men nu tyckes det som om att det är Meluli ur Tunisia, han häver månen och löjde sin dörr, Chang ur Kina i Rattlevel, vi Cochrane i mittlen, Paul ut i Goyl 3, Rattlevel 4, Goyl 2 i årsaka, Rattlevel 4, nu tar vända 200 av Rush, Tujen är det nästan någon månen, Meluli nummer 8. Chang nummer 2 och så är Cochrane nummer 3, Paul Johansson nummer 4, nu tar Cardi ur matte 200 meter nu. Men Meluli hever, han hever lyckas som täcker fram av Hedrar Paul Dragna nu till Meluli, till Cochrane, till Chang, Gart 2, 3, så är det Paul nummer 4, Paul Johansson är nummer 4, Cochrane är mitt i mittlen, hinna bara Meluli och Chang till Jesus Vimjärn som är då nummer 1, 2, 3, Paul är då en fjärda plats, han är ju misstätt ju idag. Det här väntar först Meluli och 2, 3 av Rush. Cochrane somlös av 2, 3 av Rush. Chang tar sig hemma. Paul väntar av 2, 2, 5 av Rush. Han är dock nere i fjärda plats. Och han dräknar näke mittlen. Då spårningen ner om sin ner Rivera i Spania. Och i Goyl 6 om han för att häka attro. Och vad fattar vi Paul? För det är rättliga jauner nu. Men det är så här Chang, Cochrane och Meluli. Och Kina, Kanada och Tunisia som är då 8, 2 och 3. Paul är då en av fjärda plats. Och han dräknar. Han är en av kroppslang detta fyrdör. Här vända då det ut i 300 av Rush. Metron. Nummer 8 är Cochrane, nummer 2 Meluli och nummer 3 Lin Chang. Paul framvis den fjärde platsen, 3.25.14. Han är 3 sekunder efter för Cochrane och Meluli. Men här är öjliga tatt till den här spanska svimgäran Marco Rivera. Här är öjliga tatt till en spårning om att det är inte värre en kamp för de här fjärde platsen, Paul Johansson. Spårningen är om man klarar halv den här fjärde platsen, 2.8, 2, 3, tar det och färger. Nu tar kommer in på 400 meter här. Det är alltså Meluli i 8 med 3-2 av Rush, Cochrane 3-2 av Rush omlöjs. Lin Chang och Kina somlöjs 3-2 av Rush. Paul Johansson är dotter, han fick röjliga tack. Har lite han dotter med idag, 3-5 av Rush. Han har mist sitt fjärda plats. Han har mist sitt fjärda plats och ska ändå röjna bärga sig framåt. Han har inte något stäffest att det är. Han har nog svarat jag riktigt honom att fänka Beje och Sama. Meluli, Cochrane och Chang efter. Borde inte vara på att vi ska bärga sig från någon fjärda plats i Röjna få att det är ljus. Bara vänta på 100 plus metron. Meluli nummer 8. Cochrane nummer 2. Chang nummer 3. Paul är rätt igen och satt av blåsen nu. Han ger sig svimgärden i Ivrig. Goyl 6 och Goyl 2. Mask Rivera och Mask Lesner ur Danmark. Tar av att hitta han. Paul dräknar i Montendor. Han dräknar nästan i kvargen till Ätje. Här är då rätt igen. Här är då i Ätje 20 meter i mitten. Men det är rätt för en kroppslång datter till hans här. Fymta blås här.
Så det här är otroliga prov på Luska Pahl, bara sätter han inte pura brästor. Men tar han vänt av 500 meter nu. Och att det är framvägs med Lule i de fyra nuttgjörde som heter Marat. Pahl Johansson är en startaplats för fyra tjejer och frus. Han är 8 sekunder att han fyrde. Han dräknar efter fyra dagar. Det är det här som är Lule i Tunesien nummer 1. Cochrane och Kanada nummer 2. Sank ur Kina nummer 3. Och så är det Torba i Rivera och Gläsner ur Spanien och Danmark. Kommer vi nummer 4 och 5. Pahl är en startaplats framvägs. Tar vänta 500 meter med Lule i helvete hörn och nummer 1. Cochrane nummer 2. Chang nummer 3 och så var det Sucha Gustafsson som sagt att Kevin Chapal Gläsner i Danmark nummer 4 Rivera i Spanien nummer 5 och Pahl Johansson nummer 6 Tim Tjeje 2 hade en liten sekund att han fyrde att Hiller Gläsner var 5-3-2 han är 4 sekunder på 4 och 5 plats kan vi det maximum att sätta plats vi kunde nej man rocknade i servicebörjan inte kommer att sätta en 600 meter han har vänt på 600 meter kan vi stå med Lode framåt man har han kör ett höj han vill åtta andra framåt och in 64 och Cochran nummer 2, Chang nummer 3, Rivera nummer 4, Gläs nummer 5 och så här var Vangenöjten ur Belgia, Goyle och Krik i Pahl, Pahl ändar röjnen, kända plassen ut av vänta, 6,5 meter. Det är färdig ut och möter 6,5 meter som ska ta värda, här är Richard så bjuder han ett efter, men Pahl är en härare kaffe vid Delgadillo och utgör Goyle 0 ur Mexiko, omverkning här i satta plassen och kända plassen kör sig. Det är en otrolig trobål med Lulli, Goyle i Daheim. Han vänder en trycka sig i det något lojt. Det lojt till lojt i Evas det hoj. Han blir lojt i helvete där han har en Pahl vänder nu och tjejdra. Det är fyra djur mot tjejdra bättre. Han vänder 6-0-plus vid 6-3-2. Han är känd av plås. Då går vi så lojt upp som är splittorna. Splittorna, han helder inte splittorna. Han tyvärr ordentligt för en ny flatsch. Han skulle svimma 5-2-0-plus här av 600 meter och svimma 5-0-plus. Han är tyvärr färden också väck. Jag tycker inte han klarar tjej-0-plus. Ja, vi får sucha nu då färdig ut och med och tjejen från frus med som någon tar det var. Tar det här inte en längre antagligen efter. Och det är framvis med Lule i Tunesia som är ojansamma av majestätet främst. Och så är han nere där Cochrane ur Kanada och Chang ur Kina är framvisat tre applåser. Så är det Rivera ur Spanien nummer 4. Mask Lesnar ur Danmark nummer 5. Och så är det nere Delgadillo ur Mexiko ut i Adiotasa Gaelna som är nummer 6. Och Pahl Johansson är nummer 21. Har han väntat sig en från Frusbeth och Darfisto. Det här är Ottan Iva i sin här Meloli ur Tunesia som vinner en tryck. Han säger Osama Meloli. Pahl Johansson är och väntar sig en från Frusbeth från Vistoy. En tjej, ögnet vet, vad är den kända blåsen? Han ska röjna allt detta kända blås i ögn. Han ska lära helst klara tekerna i Delgadillo i Mexiko. En satta blås i. Här kommer den första skiljaren i denna mål. Osama Meloli, tjej, ögnet fjörde till 24. En otrolig skjut, Osama Meloli. Tjej, ögnet fjörde till 24. I frian i Eiza, i sin hel, Ryan Cochrane nummer 3. Och så Lin Sang nummer 3. Masko Rivera i Spanien nummer 4. Mask Lesner nummer 5. Vengenöjten ur Belgien. Pahl Johansson nummer 8 8-0-8-0-8-0-8 Pahl Johansson har en skuffande på utsehållet som vi ser att han har där Sikor Slutko ur Ukraina och så var Mohamed Farouk ur Egyptaland nummer 18.